Ja, det André Duda säger här, det är att det här förslaget har varit mycket kontroversiellt och orsakat många, många protester från folket, och att han därför nu lägger in det här vetot till hänsyn till det. Han talar mycket om sitt ämbete, presidentämbetet, och nämner att han under sin kampanj talade mycket om att han skulle vara en president för folket, och att presidenten i Polen har just arbetet att både serva staten och samhället, och det är i det i den kontexten nu som man ska se det faktum att han lägger in sitt veto mot de här två lagförslagen som varit mycket kritiserade. I den kontexten, Lotte Kronestrand, vår utrikesreporter, hur ska man då tolka att han har gjort detta? Ja, det låter ju som att han meddelar att han inte tänker att gå helt i ledband för det styrande partiet Lag och rättvisa, utan att han markerar sitt oberoende. Nu skickas de här väldigt kontroversiella lagförslagen tillbaka till parlamentets underhus, där de väl kommer att omarbetas. Så att vi har ju inte sett slutet på det här. Vi vet inte om det kommer en omskriven version av samma kontroversiella lag som i praktisk betydelse kommer att innebära att det fortfarande blir väldigt stora inskränkningar av domstolarnas självständighet. Det återstår ju att se. Men i alla fall just nu så upplever demonstranterna att deras närvaro på gatorna har givit effekt. Man märker på Twitter många som drar en lättnadens suck, och det har ju varit just ett tryck på presidenten. Så tiotusentals har ju samlats utanför just presidentpalatset för att kräva att han använder sin vetorätt.